Ja, och redan efter 5 minuter var det dags för den första chansen från 11 meter. Och det är efter att Johan Larsson kapats av Jimmy Tamandi. Lasse Nilsson stegade fram och var säkerheten själv när han lugnt la in 1-0 till Elfsborg. En skön revansch för Nilsson som bara minuten innan spolierade för Anders Svensson genom att stå offside vid vad som borde varit 1-0-målet. 33 händelselösa minuter senare bröt Niklas Hult in från vänsterkanten. Han stoppades bestämt av Colin Angus och domare Jonas Eriksson hade hittat en straff till. Den femte Gais fått mot sig på blott 6 matcher. Lasse Nilsson ändrade inte på ett vinnande koncept och det var 2-0 till Elfsborg i halvtid. Efter 45 svaga minuter skapade hemmalaget Gais sin första riktiga chans tidigt i den andra halvleken. Men Elfsborgslånet Amadeus Rennie verkade inte vilja stöta sig med sin klubb och bommade rejält. Strax efter blev Rennie utbytt mot nyförvärvet Razak Omotoyossi och han höll sig framme omgående. Gais spel växte ju längre matchen led, men mål lyckades de inte göra. Fredrik Lundgren fick sista chansen, men även han sköt för högt. Och Elfsborg kan nu nöjt vända hem efter årets första bortaseger.